Tillhör ni de som tycker att det är för lite vanliga människor i TV? I sådana fall ska ni se på Hyttsnack. Jag vill bara säga en sak alltså, och det säger jag nu, och det är jävligt viktigt att ni lyssnar. Vi tänkte prata om kärlek i när man är ung, lite grann om det. För att när man är ung då känner man sig helt beroende att vara älskad och älska. Men det är inte så lätt faktiskt. Och ja. Nej, men grejen är att kärleken i en, ja, hos en tonåring, den tar upp liksom i alla fall en tjej. Liksom det tar upp hennes tid, det tar upp tid med att sminka sig och vara söt. Och sen är man inte kär, då är det liksom, då är det kört och tycker man nu är världen går under och, ja, och man går omkring och letar efter någon att bli kär i liksom. Och sen när man väl är kär, då känner man sig helt fast vid den. Man kan aldrig hitta på någonting annat förutom den man är med. Man kan inte tänka på någonting annat och hela tiden så virrar tankarna runt när man är kär. Det är fel. Och liksom, man får ingenting gjort utan man sitter och delar. Och väntar och sitter vid telefonen och, jag känner verkligen igen mig själv när jag pratar om det här. Jag är sån att jag väntar och väntar och kan aldrig hitta på någonting själv alltså. Vad tycker ni om mamma och pappa då? Föräldragenerationen som har blivit vad är det som stör? Jag vet inte. När jag var mindre, när jag var 14 år, då tyckte jag att det var så störande och mamma var bara ett störande objekt liksom, i huset som jag ville bort ifrån. Jag ville inte ha några tider, jag ville inte ha någonting att passa liksom. Jag ville bara vara, trodde att jag var vuxen och ville liksom kunna göra precis som jag ville. Nu är jag glad att jag har haft tider när jag var liten, fast jag hade tyckt att det var bättre. Och ja, men jag vet inte, hon har tagit hand om mig för Ska vi gå tillbaka till kärleken eller? Ja, vi kan prata om framtiden. Framtiden är väldigt mörk. Nej, framtiden, jag tänker inte fram i framtiden utan jag tar det en dag i taget. Ja, jag tänker aldrig på när jag är 30 till exempel. Det är inte så att jag sa också, liksom, framtiden det är någonting, man lever inte för framtiden, man lever för dag liksom. Min framtid är imorgon. Och sen får man se vad som händer. För jag tänker på vad ska jag bli? Och så går jag grubblar över vad ska vi. Okej, då blir jag det. Och sen har jag det som ett mål. Men sen om en månad så grubblar jag igen. Det där är liksom och då får jag så ett annat mål. Så det är där kan man blanda i föräldragenerationen lite grann. Därför att min mamma säger det. Jag brukar säga det till henne när man får så här ångestattacker ibland. Då säger hon, så känner jag fortfarande liksom. Det spelar ingen roll, man kommer känna så hela livet. Men vad ska jag bli när jag blir stor liksom? Stor kan man vara nu, vad man ska bli, det är liksom någonting som växer fram och sen. Antingen blir det städerska. Det oroar inte jag mig för. När jag försöker tänka mig in hur det kommer vara i framtiden, då tycker jag... Då ser det mörk ut om jag försöker verkligen såhär, var ska jag bo och mina barn och... För jag vill inte resa och jag vill inte ta hand om någonting annat än mig själv liksom. Nej, inte långt på ett tag i varje fall. Men jag kan också känna så att jag längtar efter ett barn. Men då när jag längtar efter ett barn och jag verkligen vill ha ett barn, då kommer hela min framtid rasa, för så är det ju. Men ändå vill jag ha ett barn och ändå vill jag ha ett bra jobb. Så att man vill ha ett barn men man vill inte att det ska finnas med i sin världsbild liksom. Nej, precis. Man vill ha ett barn för att det är sött. Ja, man vill ha ett barn för att det är... Ja, det är lite romantik över hela. Ja, precis. Såhär kärleksbarn men, och bär omkring på det där barnet och men sen så vet man att det är faktiskt... Ja, min framtid vill jag absolut inte att det ska vara hus och barn och... En två på Söder är min dröm just nu i alla fall. Min dröm är ingenting bestämt. Min dröm är liksom jag känner att ett lyckligt liv överhuvudtaget. Sen spelar det ingen roll. Men mycket händelser liksom. Ja. Och mycket resor och uppleva och träffa olika folk. Och, men jag vet alltså, att det kommer bli struligt min framtid. Det kommer aldrig bli någon, att jag blir någon hemmamamma som bara sitter där. Det kommer inte jag heller. Jag har liksom barn. Barn tycker jag har i alla fall. Det vill jag ha nu. Men grejen är att skaffar man sig barn så är man ju bunden direkt. Ja, det är därför jag har en dubbelmoral när det gäller det där. Jag vill både ha ett bra yrke och så vill jag ha ett barn nu. Ja.